Välkommen till hästquizet. Att spela det är väldigt enkelt. Du har 10 frågor, 3 förslag och 10 sekunder att svara på. Nu är det dags att testa dina kunskaper om hästvärlden. Vilket deltag kommer han ifrån? Vilken ras härstammar han troligen från? Vilken fågel har den ibland ett symbiotiskt förhållande till? Hur gammal kan denna häst bli? Vilket villkor är absolut nödvändigt för registrering i stamboken? Vid vilken ålder når den mognad? Vad är speciellt med fölen av rasen? Vilken aktivitet räddade rasen från utrotning som verkade oundviklig? Vad betyder ordet manade som är direkt kopplat till ras? I vilket land ingrep han för att skapa en annan ras? Vilket resultat fick du? Lämna det gärna i en kommentar. Vill du förbättra dig? Gå till WebEquitation-kanalen där du hittar alla svar i mycket informativa videor.